när jag kommer ner i paus så får jag den här informationen till mig och direkt så känner jag att det här är ju inte, det är ju helt overkligt på något sätt. Vad är det för värld vi lever i idag? Fruktansvärt ledsen och liksom, ja. Kom in i omklädningsrummet och när vi började prata om det här med spelarna så är vi ju 100% överens om att vi vill ju inte spela en andra halvlek utifrån de förutsättningar som är. Det är hemskt och vi vill ju så snabbt som möjligt förklara för våra supporter att vi också vill att de ska ha det bra, att de ska vara i säkerhet. Så att de betyder jättemycket för oss och det var nog det första, en av de första sakerna som vi också diskuterade om hur vi kan göra för dem och hur de kan känna sig trygga i den här situationen. Jag blir så ledsen så att jag måste säga att man som svensk så blir man, jag är jätteledsen. Jag är jätteledsen ikväll. Jag blev så ledsen i pausen när jag gick in. Jag tänkte gå in och skulle ha ett gott snack med spelarna liksom kring första halvlek och få det här så började jag nästan gråta kan jag säga.